Både jag och regeringen känner oss ju väldigt trygga i det beslut som vi har fattat idag. Det bygger på 40 års forskning och 10 års beredning av det ärende vi har fattat beslut om. Det är sannolikt det mest granskade och genomlysta regeringsärende som vi någonsin haft i Sverige. Ja, jag tycker att det är olyckligt och att det också är ansvarslöst att fatta ett sånt här beslut som riskerar att beröra tusentals generationer framåt. Det är ändå 100 000 år som det här ämnena är farligt. Och att fatta det med den stora osäkerhet som fortfarande finns kvar omkring om slutförvaret kommer att hålla. Här tycker jag att man borde ha varit modig nog att säga nej, det här underlaget duger inte. Vi borde göra mer studier så att vi har en större säkerhet om att vi faktiskt håller, inte bara för oss, utan för många generationer framåt. Sverige vi ligger i framkant när det gäller kärnkraftsteknikkompetens och många kärnkraftsländer kommer nu att studera vår metod. Och jag ser framför oss att också de kan komma att bidra till ännu större kunskap. Det här beslutet som regeringen fattar, det ger myndigheterna och SKB möjligheten att jobba framåt med att utveckla förvaringsmetoden. Det är ju inte så att bara för att man har forskat under lång tid att det räcker, utan det är ju först om man har tillräckligt bra svar, det är ju då man ska gå till ett sånt här beslut, och det tycker jag inte man har idag. Jag vet ju att Per Boglund har haft tillgång till samma underlag som mig. Han vet också att en mycket, mycket stor majoritet utav forskare, renommerade forskare, både svenska och internationella och våra expertmyndigheter bedömer att det här är en metod där i princip inga väldigt, väldigt små osäkerheter återstår eller inga. Det beslut som fattas och när vi tar det här slutförvaret i bruk, ja, då måste vi kunna vara säkra på att det faktiskt också håller.